Det tycker jag man gör med egen bedömning. Sen brukar vi prata igenom det. Om konsistensen, om sälta. Det tycker jag är viktigt med sill, att den är så att säga rätt konsistens. Att råvaran är behandlad på ett bra sätt innan man lägger in den då. Jag har fått för mig nämligen att den, så att säga, kriteriet för en bra senapssill är att det är dragen strömming. Och det stämmer. Ja, den var kompakt. Ja. Och den var inte tre mysting i den, tycker jag. Extremt smaklös. Fast ingen syra, ingen sälta, ingenting i den här egentligen. Så. Ingen blöt, ingenting i. Konsistensen var ganska skönt, tycker jag. God sill, bra ett. Så jag, alltså, bra syra. Men jag kommer med att det var dålig smak. Lite fadd smak, tycker jag. Mm. Den smakar lite artificiellt. Alltså jag tänkte på, är det så här mycket tal? Det är supermycket. Jag har sett en två, det är ändå rätt bra. Det här måste vara att den här inte godkänns. Nej, den här har ju inte bra. Det är ju egentligen de två vi ska slåss med. Det är så.